Idag är det dags för avsnitt 84 som ska handla om att lura hjärnan att spara, känslor, pengar, tankefällor. Och dagens gäst är ju Elin Hellander, så varmt välkommen. Men tack! Ja, det att vara här. Och du är ju kognitionsvetare, jag har sett titlar som sparpsykolog, författare, du har skrivit den här eh, boken koll på pengarna, för rad med dina drömmar. Och så är du forskningschef på Dreams och appen då med samma namn och du är även grundare till forskningsinitiativet moneymind.se. Du bloggar på elinhelander.se, föreläser du är en flitig gäst i många andra poddar och i, i media. Så att, är det något du vill tillägga? Alltså gud vilken bra fråga. Ja. <coughs> Ursäkta, men jag skulle säga så här att funkar mm. e och piss funkar. Så faktiskt... Och... Superspännande. E ja. Men, men jag, jag tänker att ja. det där är ju superspännande. Men gud helt ovetenskapligt. Men det, jag tänker, du pratar ju väldigt mycket... Så är temat dumma saker Jan gör? Ja, precis! Det, det, det avsnittet finns redan och det blir inte bara ett, utan det blir två Tusen. avsnitt Så dumma saker jag har gjort. Så ett, ett fantastiskt stort tack för det här avsnittet Elin, fantastiskt inspirerande, lysande. Tack så mycket! Tack! Mm, perfekt. Uh,